gädda idag. Står här med Anders. Kan du berätta lite grann vad ni gör här idag? Ja, det här är tredje dagen av etapp 2 av sportfiskefritids för barn och ungdomar i åldrarna mellan 8 och 12 år som får prova på att sportfiska lite grann här runt Eskilstunaåns stränder. Och vi kommer att hålla på då den här veckan måndag, fredag plus nästa vecka måndag till och med onsdag. Sista dagen, onsdag 10 augusti, då kommer vi att förlägga den avslutningen till sörmländsk vildmark vid våran skogssjö Trehörningen, belägen mellan Bällviken och Svalboviken. Och det blir en hel dag mellan 9 och 3 ungefär. De här normala aktiviteterna, om vi kallar det på det sättet då, då kör vi mellan 9 och 12 på förmiddagarna. Är det bara fisken ni gör eller andra aktiviteter? Nej, vi ägnar oss åt sportfiske och vi provar på lite olika metoder med kastspö, med metspö och lite olika sportfiske, andra sportfiskemetoder med olika typer av beten och liknande då. Sen har vi då ett visst mått av teori också på morgnarna, någonting vi brukar kalla för morgonbön. Vi pratar om olika teman som kretsar kring sportfiske. Det kan vara vattenmiljön, det kan vara olika fiskarter, det kan vara redskapsvård, det kan vara sportfiskeetik och liknande. Hur ska en bra fiskedag vara med vädret sånt där? Ja, det här börjar ju, det har ju faktiskt varit lite för varmt under juli månad. Det börjar ju skärpa till sig nu på månaderna med lite lägre temperaturer så att vi har lite svalare luft i alla fall, åtminstone en bit in på förmiddagen. Men det har inte varit optimalt för regnbågsfiske att ha såna här höga dagstemperaturer upp mot 30 grader som vi haft. Kombinationen varmt vatten och regnbågsfiske, det är ingen lyckad kombination. Regnbågen som vi riktar oss emot, förutom de naturliga arterna som finns här, det är ju det är en renodlad kallvattensfisk. Vilka arter finns det mer förutom regnbåge? Vi har ju de naturliga fiskarterna som finns här i ån. Det är ju gös, abbor och gädda. Plus alla karpfiskar då, typ mört, brax, löja. Sutare finns det naturligtvis också och sarv. Så att det är alla typer av naturliga fiskarter. En del säger att man ska fiska på kvällen och natten. Det kan hända, men då riktar man sig till olika typer av fisk. Som gösen exempelvis, som är värmeälskande. Den tycker ju om de här, att det är höga vattentemperaturer. Men den jagar i ytvattnet, framförallt när det börjar skymma på. Så att den tesen stämmer ju där. Men den kanske inte stämmer på andra arter. Utan man får ju prova sig fram. Ingenting är ju liksom hugget i sten. Utan det som gick idag kanske inte går imorgon. Det är det som är tjusningen med sportfiske, att ingen vet egentligen. Och man blir aldrig riktigt fullärd. Hur länge har du själv fiskat? Ja, jag har fiskat sedan barnsben. För att kunna fiska på egen hand var jag tvungen att lära mig simma naturligtvis. Och det gjorde jag redan vid 5 års ålder. Så att jag har hållit på ett tag nu. Och nu är jag pensionär, fast jag håller ju på med det här fortfarande ändå. På heltid. Åt föreningen Åfiske Eskilstuna. Det måste vara väldigt roligt att hålla på med det, någonting man tycker om. Ja, eller hur? Det är ju så. Det är som en fotbollsspelare som älskar sin idrott som får betalt för att utöva sin hobby. Samma sak är det för mig. Och även för våra två sommarlovsjobbare som du kanske kommer att träffa lite senare. Anton och David som är 14 respektive 15 år. Som också får betalt på sommarlovet här för att utöva sin hobby. Och hjälpa till som assisterande ledare och lära de här lite yngre då. Och ge dem en så bra start i sportfiskekarriären som möjligt. Vad har ni fått på en fisk? Vi har fått abborre, vi har fått mört, vi har fått brax. Igår fick vi gädda. Vi tappade en riktigt stor gädda igår faktiskt som inte gick in i hoven till och med. Så att, och den gick iväg för oss tyvärr. För att normalt så tar vi upp fisken, vi fotograferar den och sen släpper vi tillbaka den. Vi lever ju efter den övertygelsen att den fisk man inte ska äta, den kan ju lika gärna få simma vidare.
Och det accepterar grabbarna och tjejerna, de här mindre, att varför ta upp och döda en fisk som ändå hamnar i soptunnan? Det är en väldigt bra poäng, att då är det lika bra som du säger att släppa tillbaka den, att ta upp den och döda den. Ja, absolut. Och det förstår den här generationen. Vi hade väl lite problem med tidigare generationer, kanske för 25-30 år sedan. Då skulle allting slås i huvudet och ta med sig in någon plastkasse hem. Och sen gick det inte att använda, ja, då slänger man inte ut till räven eller till korpen i skogen. Och det finns ju ingen anledning att göra egentligen. Det utarmar ju bara bestånden. Bestånden ska ju inte bara finnas idag, utan ska ju finnas även imorgon. Och för kommande generationer. Vad tycker barn om det här då? Ja, de älskar ju det här. Många av dem tycker ju att det här är jätteroligt med sportfiske, och ofta blir det ju så att vi kallar det för fritids. Det har blivit en form av sportfiske fritids. Och det är ju inte alla ungar som gillar att spela fotboll, det är inte alla ungar som gillar att spela innebandy eller handboll. Och då kan ju det här vara ett bra komplement. Sportfiske förknippas ju inte bara med att fiska eller meta, utan det är ju kopplat till vatten, det är kopplat till miljön och att man då liksom får andra värderingar kanske. När det gäller att vara aktsam om naturen och miljön. Och så är det väldigt rogivande. Absolut. Jag brukar själv fiska. Jag tycker att det är väldigt lugnt och skönt. Ja. Det absolut väsentliga är ju inte att få fångst. Utan det är egentligen att veta att potentialen finns där ute. Och att man gör det för sin egen ros skull, så att säga. Om man backar lite, hur länge har föreningen funnits? Åfiske Eskilstuna bildades på hösten 1992. Så att vi är ingen direkt dagslända, utan vi har ju funnits ett antal år. Och jag har varit med i den här skepnaden som föreningskonsulent, anställd föreningskonsulent sedan 1997. Så att jag har ju träffat ett antal barn och ungdomar under åren, eftersom vi då arbetar med barn och ungdomar vid tre olika verksamheter under ett verksamhetsår. Det är vårvinter, det är sommarlovet och det är hösten. Och jag tror, om man tittar tillbaka på alla deltagarlister som har registrerat, så har jag nog träffat mer än 1500 ungar mellan 8 och 12 år som har genomgått någon form av utbildning eller varit med i någon form av verksamhet inom Åfiskes ramar. Vilka åldrar är det här idag? Det är åldrarna 8 till 12 år. Vi tycker att det är där man kanske behöver introduktioner och hjälpen med att komma igång. Jag menar, äldre än 12 år, då har man oftast liksom skaffat sig de här olika rutinerna på ett annat sätt. Ofta är det så att föräldrarna kommer med sina barn och ungdomar till oss då, för att de själva kanske inte har erfarenheten och kunskapen om det. Då kör vi det jättegärna. Den här sommaren är ju lite extra, för att det här är andra aktiviteten vi har på sommarlovet. Vi hade en aktivitet i juni också, veckan direkt efter skolavslutningen. Och hade avslutning onsdag midsommarveckan. Precis samma upplägg som den här augustiaktiviteten, 8 vardagar. Och det har vi gjort i ett stort samarbete med kommunen och med olika kommunala bolag. Och även en bankstiftelse som har vi kunnat möjliggöra det här. Att vi har haft grabbar på lönelistan. Vi bjuder på allting. Allting är gratis. Och vi bjuder på ett årfiskekort som kan användas även för fiske resten av året på egna fritiden. Vi bjuder på grillning varje dag. Vi bjuder på medlemstidningar. Vi bjuder på olycksfallsförsäkring och så vidare och så vidare. Och den här vistelsen jag pratar om den 10 augusti, avslutningsdagen. Då hyr vi in en buss. Och det bjuder vi också på. Så allting är gratis. Ingenting kostar någonting överhuvudtaget för barn och ungdomar. Det är ju riktigt bra, så att alla har möjlighet att prova på. Absolut. Och de som är intresserade. Absolut, för att det är ju inte alla kanske som har förutsättningar för att skaffa sig då en meningsfull fritidsaktivitet, framförallt under sommarlovet. Det är ju inte alla som kommer iväg härifrån stan. Men de flesta gör ju det naturligtvis. Men det här kan ju vara ett komplement till vad man annars har gjort. Man hinner ju med någonting på eftermiddagen. Det här är mellan 9 och 12 på förmiddagen. Så kan man göra någonting annat på eftermiddagen. Då tackar så mycket. Varsågod, det var så lite. Hej, jag heter Filip. Vad är det roligaste tyckte du med att fiska, Filip? Ja, det är väl när man får napp, helt enkelt.
Kan du berätta lite grann vad du har för en drag? Jag vet inte riktigt vad draget heter, men det ska föreställa en fisk så att sen glänser den under vattnet så att den lockar gäddor och små fiskar. Har du fått någon fisk? Ja, igår fick jag en gädda på 3 kilo. Vad hade du då för en drag? Det var, jag kan visa. Ja. Vit fisk som, jag vet inte vad den heter, men det är bara för att gäddorna gillar rött och vitt. Hur länge har du fiskat? Jag har varit i ganska många år. Jag tycker att det är kul att fiska. Brukar du annars fiska på fritiden förutom här? Nej, jag får inte vara själv när jag fiskar, men jag brukar fiska när pappa med och, eller mamma. Har du någon favoritställe? Ja, jag tycker att favoritställe är väl Hjälmaren när man ska åka båt och fiska. Brukar du rodrag också? Nej, vi har ingen båt nu, men vi hade förut. Men då hoppas jag att du får en fisk idag och tackar så mycket. Ja, varsågod. Står här med Anton. Kan du berätta lite grann, det här är ditt sommarjobb, men du är även också gäddexpert. Kan du berätta lite grann vad man ska tänka på? När det gäller gäddfiske? Ja, nu på sommaren så brukar jag fiska väldigt djupt och fiska på de djupa ställena i ån. Och jag vevar rätt så snabbt för att trigga igång gäddan och jag fiskar väldigt små beten. Och du har också även tävlat. Hur gick den tävlingen till? I höstas så vann jag den här tävlingen som är på centrumsträckan då vi fiskar gädda. Och jag vann inte med en stor fisk utan jag vann faktiskt med en, vad var det? Halv centimeter har jag för mig. Men det var en skön vinst och det var väldigt pirrigt i slutet. Hur kom det sig att du blev intresserad för sportfiske och framförallt just området gädda? Det var min morfar som gav intresse till mig. Vi åkte alltid ut när jag var mindre ut på Hjälmaren. Och då hade vi väldigt bra fiske, fast nu har det blivit lite sämre där borta. Så med mitt hemmavatten i ån så här tillbringar jag mycket tid. Hur många timmar brukar ägna åt att fiska? Jag har fiskat en gång väldigt länge och det gick lite till överdrift. Vad var det? 14 timmar ungefär utan ett napp och då kände jag att nu ska jag nog vila lite några dagar. Det är väldigt lång tid, 14 timmar. Ja, det är ju över en halv dag liksom. Men är man fast vid intresset så är det svårt att gå från någon alltså. Och som sagt, det här är ditt sommarjobb. Vad tycker du då om barnen då som är här? De visar intresse liksom för och det är väldigt kul. Eftersom de är ju fortfarande i en ung ålder och de kan faktiskt bli väldigt bra på det här. Och i framtiden kanske blir en riktig sportfiskeprofil. Om man går till det här med gäddfiske då. Vad för någon kastspö brukar använda? Jag brukar använda mig av spinnutrustning, alltså en multirulle och sen ett spö runt 7-8 fot, 6 fot när jag fiskar båt. Och kastvikten brukar väl ligga på runt 50-100 gram. Och nu på sommaren så fiskar jag liksom abborrspöt gädda eftersom det brukar funka bäst. Vad jag har hört gäller gäddorna att ligga i vassen, stämmer det? Bland annat, på hösten och våren fiskar jag väldigt mycket nära vasser och sånt. Men nu på sommaren så fiskar jag mycket ute på grynnor. Eftersom gäddan är ju en kallvattensfisk och den gillar att gå på djupare vatten. Och det är rätt svårt att hitta djupt vatten bland vass. Har du mycket fiskeböcker hemma? Jag har en hel del faktiskt. Jag har en fiskedagbok. Fast den har jag inte använt den riktigt. Man hinner inte riktigt och skriva i. Har du själv fått någon fisk här idag? Nej, idag jobbar jag bara och visar de andra lite kastteknik och berättar lite vart de ska fiska. Om
man kollar nu här bakom oss till exempel, vart är det bästa då att kasta om man ska få en gädda? Jag tror det är faktiskt här rakt ut. Och nu går det på lite vind där, så nu kanske gäddan blir lite mindre skygg och kanske kommer lite närmare ytan. För det är en liten vetenskap där med både vind och vatten och blåser och fisken. Ja, det är faktiskt där. Det är ju, man måste vara ett så teoretiskt grundlagd för att liksom bli riktigt bra på gäddfiske. Många tror ju att det är bara att stå och fiska och kasta drag, men vill man få de stora och flera av dem så gäller det att lära sig. Om man återgår till den här tävlingen som du var med, hur går det till en sån tävling? Blir man nominerad eller måste man? Man fiskar liksom, det var 34 tävlande. Och sen så under den dagen så fiskar man ett par timmar. Tävlingen var 7 timmar. Och vi körde på 3 största fiskarna. Och då får man alltså ett minimimått. Och minimimåttet var, jag har för mig att det var 65 cm. Och gäddan måste vara över den, annars räknas inte fisken till tävlingen. Och då tar man alltså en bild på gäddan när den ligger på måttbrädan och sen släpper man tillbaka den. Så man släpper tillbaka fisken efter man har fotat den då? Exakt. Catch and release. Och du ska vara med sen i höst. Hur kommer du ladda upp i den tävlingen då? Nu när det blir lite kallare perioder så kommer jag fiska mycket på de sträckorna som jag känner till och kanske testa lite nya ställen så man har liksom en plan B om det andra inte funkar. Har du någon favoritdrag? Inte riktigt, men jag har ett par. Jag gillar Eastfield Wingman. Den är väldigt bra och levererar mycket fisk runt våren och hösten. För man måste ju ha säkert olika drag under vår och höst och sommar, kan jag tänka mig. Exakt. Funkar inte det ena så ska man alltid testa det andra. Fast tror man inte på draget, då brukar man aldrig få fisk på det. För när jag har fiskat, då har man ju haft ett drag och kastat. Och sen har man ju bytt mitt i allt till nästa eftersom det inte funkat. Är det bra taktik? Ibland kanske inte, för man kanske inte har träffat just på det här stället. Man ska egentligen fiska några timmar eller någon kvart. Med det här draget. Fast känner man att det här kommer inte funka idag, då ska man absolut byta. För det är det man tror på att det här kommer funka. Vad har du för en tips om man ska börja fiska? Hitta någon som har fiskat tidigare så att den kan lära ut lite kunskaper. För det kan locka upp intresse mycket och ta dig till bra fiskeställen. För när man får första fisken på kroken, det är oftast där man fastnar. Då tackar så mycket.